Vem tror du är mest sugen? Ja, svårt att säga Engström. Här kommer skottet i mål och VSK tar ledningen genom Måns Engström. Hör nu med jämna mellanrum. Vi har bra lösningar där. Här är en jättefin nedtagning och den bollen sitter i mål. Så blir det lite rörigt när några VSK-spelare åker och byter där. Gratis möjlighet framåt. Och här är det Villa som tar ledningen. Och det är mål på nytt, kvitterat. Och vilken pärlare det var. Ja, det var en riktig stänkpass. Bra, du har expertglasögonen på dig. Här är det läge för Villa gånger 2-3. Och då är det Villa ledning genom William Alvarez. Fin yta ute till vänster. Och så in med bollen framför mål. Och så studsar den där bollen till slut i mål också. Lagkamrat där och nu går undan. Johansson. Fin fart. Och jättebra gjort av Johansson som gör mål! Som du var inne på, det var ju... Ja, vi följer läget först för Landström som skjuter i mål! Lite en minuter spelat, här kommer nummer 91 i Villa också, Esplund. Esplund tar sig in i straffområdet, gör det där väldigt bra. Och så skjuter han i mål! Välkomna till Bandy Play. Välkomna. Bollnäs. Kommer ett skott. Och det studsar upp. Andreas Wesson skjuter. Bollen tar på någonting. Och upp i nättaket. Vi har 2-2. Det är ju Fagerström livsval innan man suger åt sig bollen. Skjuter 2 gånger, 3 gånger. Men kommer långt och skjuter. Oh, det är farligt. Litzén har den. Litzén lyfter in och Halmer Vetlanda hemma förlust och sen har man nära poängtapp mot Frillesås. Det har inte varit klockrent för Bollnäs-gänget. Just nu, men det kan på. Litzén skjuter. En gång till. Det är en hög med spelare. Och till väst som kamperar ihop där. En Anders, ska han få sista chansen? Oh, så när. När IFK Motala möter Edsbyn. Nu kommer Helmers. Får vi se vad som händer. En bra boll in genom skärare. Oh, undrar om inte den där är i virket. Tammar går den hela vägen. Får in bollen. Ja, det är farligt hos Virtanen. Och där är Nander. Skapar Motala. Olivia Larsson till väst. Åh, oh, det kommer ju. Titta här. Vi har ju ett mål ifrån ingenstans. Det är Jonas Nander som skickar in 1-1 för skötterna. Ja, det är ju ett misstag ifrån... Är det hela varit? Ja, kommer inte ihåg det. Oh, det blir en närkamp mellan Fagerström och Altonen. Och Altonen blir lite brås. Och här då! Mikkelsson skjuter! Vi har en vänsterhörna. Är det vad blir det? Farbror. Det är många Sandell som har spelat band nu. Det är några stycken. Vem blir bäst? Då kommer det Bollnäs! Hörna via, här går det via Altonens skrift. Bollen in. Det är ju jättefarligt. Det tar i täcket. Returen över utav Mosserud. Mosserud.